Då är det dags för en internationell timme. Första halvtimmen drygt så har vi äran att presentera den finska parallellen till metalliska material, FIMEC, och Ingmar Warman. Tack så mycket. Välkommen Ingmar. Tack. Jag ska idag berätta om FIMEC och liksom parallellen kanske till metalliska material. Och jag är egentligen anställd av FIMEC, men jag jobbar som programchef för forskningsprogrammet SIMP. Och idag så ska jag berätta egentligen för er varifrån kommer FIMEC, vad är vår bakgrund. Vi är en chock, det kommer vi att gå in lite kort på. Jag kommer att berätta kort om lite siffror kring FIMEC. Vad har vi på vår strategiska forskningsagenda? Lite kort om vår doktorsskola. Och bara för att konkretisera så ger jag ett exempel på vad gör vi inom SIMP-programmet så att ni förstår vad har vi för aktiviteter inom FIMEC. Och det där i SIMP-programmet så har vi då liksom 5 stycken showcases. Vi har kopparframställningsshowcasen, vi har masugns- och ljusbågsugns-showcasen. Vi jobbar med alternativa reduktionsmedel. Vi har stålframställningsshowcasen och vi har hot rolling. Och jag kommer tillbaka till egentligen varför vi kallar det showcase istället för det där delprojekt. Bra. Då börjar vi med att kolla vad är en chock. Jo, det är ett strategiskt center för vetenskap, teknologi och innovation i Finland. Och chockarna ska vara nya forskningsnätverk där vi utför forskningen i virtuella organisationer. Och fokuset är på breakthrough innovation inom områden som är viktiga för finskt näringsliv. Så det betyder att FIMEC, det är metallindustrin och maskinbyggnadsindustrins chock. Clean, energiindustrins och miljöbranschens chock. FIBIC är skogsklustrets chock. Digile är IT-industrins chock. Och RYM är byggnadsindustrin. Och Salve är medicin och hälsa. Och de här chockarna är aktiebolag som ägs av de främsta företagen inom branschen tillsammans med universitet och forskningsinstitutioner. Fokuset är på en forskningshorisont på 5-10 år och strategisk forskning som är före man kommer in på marknad. Och det betyder att i alla fall i en idealsituation så ska det vara möjligt för konkurrenter att delta i samma chock och i samma program utan att fundera på IPR. Men å andra sidan, om jag funderar på mitt eget program, Systems Integrated Metals Processing, så är jag väldigt glad för att vi inte har konkurrenter i samma program, för att det förenklar samarbete definitivt. Okej. Så FIMEC är en chock. Och FIMEC är det finska metallindustrins och maskinbyggnadsindustrins kompetenskluster. Och vi ska representera 10% av metallindustrin och maskinbyggnadsindustrin. Och ett exempel på det är att vi har i teknologiindustrin i Finland så har vi 1600 registrerade företag och vi har ungefär 160 företag som deltar i FIMECs program. Ett annat exempel på det är att vi har att finsk metallindustri och maskinbyggnadsindustrin satsar cirka 540 miljoner euro per år i forskning och utveckling. Och 70 miljoner av dessa resurser kanaliseras via FIMEC.
Och så tittar vi på, Fimek är ett aktiebolag, vilka är våra aktieägare? Ni hittar svenska företag här. Det är Boliden, det är Outokumpu, det är SSAB, det är Cargotec med Kalmar och så vidare. Företag som är också väldigt väl etablerade i Sverige. Och i kombination med de här företagen så har vi de främsta forskningsinstitutionerna i Finland, Aalto-universitetet, vi har Tammerfors tekniska högskola, vi har Uleåborgs universitet, Åbo akademi, VTT, det vill säga Statens tekniska forskningsanläggning. Lite kort fakta om Fimek. Vi har 310 miljoner euro i vår programportfölj, motsvarande 3000 manår. Vi har 10 program som pågår för tillfället, forskningsprogram, varav SIMP 1. Sedan 2009 då när vi etablerades i Finland, Fimek etablerades i Finland, så har vi växt från 28, har en årsbudget på 28 miljoner till att vi har 70 miljoner idag. Här ser på förra sliden säger jag att det var 160 företag, men här är det 144. Men i alla fall storleksordningen. Under hälften av de företagen är små och medelstora företag. Och det kanske är någonting som kunde vara bättre inom Fimek, men det är ganska naturligt för att att vara med i Fimeks program kräver en hel del administration och det är kanske inte alltid så intressant för de små och medelstora företagen på det sättet. 17 universitet och forskningsinstitutioner deltar i vår verksamhet. Vi såg våra aktieägare redan på förra sliden. Ett tecken på att vi gör någonting bra är det att andelen privatkapital i Fimeks verksamhet ökar från 2013 till 2014 med 20%. Och sen starten så har Fimeks forskningsprogram producerat över 1200 publikationer. Vi representerar den största finska doktorsskolan, industriella doktorsskolan. Vi är med i EIT Raw Materials Kicken med en co-location i Co-location Center i Helsingfors. Mera. Okej. Och vad ska vi göra inom inom Fimek? Förlåt. Fimek ska vara en effektiv samarbetspartner för strategisk forskning, utveckling och innovation. Och det är vi som bygger konsortierna och ekosystemen för våra forskningsprogram. Jag talade tidigare om att vi ska vara 10% av teknologiindustrin. Det är vi. Våra medlemmar ska få en 20 gånger utdelning på det investerade kapitalet på en 10-årshorisont. Och Fimek ska stå för världsklass nätverk för forskning i Finland. Våra tematiska områden, det här blir nog abstrakt men jag ska försöka konkretisera det lite senare. Det är value creation, där det första tematiska området där vi talar om väldigt mycket om kundinterface och forskning kring det. Det är frågan om user experience, vi talar om nya servicekoncept. Sen som följande tematiska område har vi novel solutions, nya lösningar, nya material, nya teknologier som vi forskar kring. Och så har vi smart produktion där vi förbättrar produktiviteten och miljöinverkan på våra produktionsanläggningar. Sen har vi några teman som löper genom alla områden och det är
digitalisering, hållbar utveckling, nya servicekoncept och nya material. I kombination med de här tematiska områdena och de 10 forskningsprogram som hör till områdena, så har vi supportaktiviteter såsom Fimek Factory, som är fysiska mötespunkter där våra medlemmar träffas, där programmernas deltagare träffas på en neutral grund för att bedriva forskning. Vi har en doktorsskola, vi har internationella partners, vi är med i EU-program och i råmaterialskicken, och så jobbar vi såklart över tjockgränserna. Här har vi alla 10 program. 4 stycken inom value creation, 4 stycken inom novel solutions och 2 stycken inom smart production. Och till exempel inom S4 Fleet, Service Solutions for Fleet Management. Det går ut egentligen på att vi har skogsmaskiner, pappersmaskiner, vi har skogsmaskiner, pappersmaskiner utlokaliserade globalt. Vår frågeställning inom S4 Fleet är egentligen hur samlar vi in information från den här flottan av olika anläggningar som finns ute, och det är den första biten. Och sen hur processerar vi den informationen för att generera kundnytta, och den tredje biten i S4 Fleet är såklart hurdana IT-system ska vi ha för att producera den här kundnyttan. Och i Novel Solutions så har vi till exempel BSA, Future Steels, Breakthrough Steel Applications, där vi tar fram nya stålmaterial och nya mikrostrukturer. Men det räcker inte bara med det, att vi tar fram nya material, utan vi måste också fundera på och forska kring hur ska vi applicera dessa material så att vi uppnår maximal kundnytta. Och hur ska vi utbilda kunden, hur ska vi hjälpa kunden att ta ut maximal nytta av det nya materialet. Yes. Jag kommer tillbaka till Simpen med några slides. Kort om doktorsskolan. Den är industriellt ledd. Den är BSA-programmets och Hybrids-programmets doktorsskola. Den lanserades år 2014. Och idag finns det inte bara 20 doktorandplatser eller 30, utan doktorandplatserna är 34 idag. Och industrin bestämmer vad är det liksom forskningstema, och så söker man lämpliga kandidater inom alla universitet i Finland. Så det betyder att istället för att man har en där doktorsskola som bara som är etablerad kring bara ett universitet, så har vi en nationell doktorsskola i Fimek. Okej. Och bara för att ge er ett konkret exempel på hurdana program vi bedriver i Fimek, så berättar jag om mitt eget program Systems Integrated Metals Processing. Programmet startade 2014 i fjol och pågår fram till 2018. Budgeten är 44 miljoner och i år så har vi en budget på 9,1. Finansieringen fungerar på det sättet att vi får 49% från Tekes, motsvarande svenska Vinnova, och så är resten industriellt finansierat.
Vi har 13 företag med, varav bara 7 stycken är små och medelstora företag. De borde vara flera, och det är det i praktiken också, i och med att vi i programmen, i projekten så köper vi in tjänster på underleverans av betydligt flera små och medelstora företag än bara 7. Men 7 är liksom medlemmar i konsortiet. Vi har 6 universitet och forskningsinstitutioner med i projektet, och 7,5% av budgeten allokerad till internationellt samarbete. Och det betyder i praktiken att vi har över 33 internationella partners som vi jobbar med. Projektet är indelat i 5 stycken showcases, det vill säga processenheter som vi ska optimera. Och liksom, varför talar vi inte om delprojekt eller någonting sånt? Varför talar vi om showcases? Egentligen så har man traditionellt den akademiska forskningen som har fokuserat på liksom metallindustrin, den har varit väldigt liksom laboratoriebegränsad. Och det som vi vill göra i SIMP, det är att vi säger att det räcker inte att vi tar fram en ny mätmetod eller en ny modell som bara finns på laboratorieskala. Utan det som vi tar fram, de modeller och mätmetoder som vi tar fram i SIMP, de ska appliceras på våra produktionsprocesser. Och vi ska i slutet av 2018 kunna demonstrera att de faktiskt fungerar vid processen. Det är vår ambition i alla fall. Det kommer såklart inte att lyckas i alla fall. Nej men hallå. Nej, men det är sanningen. Det här är ju forskning. Vi måste liksom ta risker som gör att allting absolut inte kommer att lyckas. Det är vi väl medvetna om. Fast det blir väldigt applicerad forskning. Så det är om showcaserna. Det här är kanske självklart för er. Men jag vill i alla fall säga det liksom, för dem som det inte är självklart för. Våra utmaningar i metallindustrin och i metallindustrins processer är ju att vi hanterar stora strömmar av både energi och material. Och vi talar om miljontals ton. Samtidigt så har vi sett i de här tidigare föredragen idag att vi definierar produktkvaliteten på mikrometer och nanometernivå. Och ska vi kunna styra våra processer så att vi av miljontals ton fortfarande har kontroll på processen på mikrometernivå, så måste vi modellera och vi måste bygga upp nya mätmetoder. Samtidigt så är det så att många processer är högt över 1000 grader. Och det betyder i praktiken att mätsonderna brinner upp. Vi får bara en mätpunkt en viss tid. Och ska vi styra våra processer så räcker det igen inte till. Utan vi måste ha kontinuerlig data på hur vår process beter sig. Och det leder till att vi behöver nya indirekta mätmetoder för att kunna uppnå processkontroll på online processkontroll. Så vad är SIMP-frågan om? Jo, varför behövs SIMP? Jo, vi måste modellera för att uppnå de här kontroll på processen, och vi måste komma fram med nya mätmetoder för att kunna kontrollera processen på det sättet som vi vill. Kort om showcaserna. Hur mycket tid har jag kvar? Okej, 10 minuter. Showcase nummer 1. Här det handlar om Boliden Harjavaltas kopparframställning. Vi ska bygga upp en modellbaserat kontrollsystem för kopparproduktionen. Vi ska ha nya sensorer, online och prediktiva kontrollmodeller för att optimera fabriken. Vi måste kunna styra vår kvalitet och vi måste kunna mäta
vår miljöpåverkan. Vilka företag är med? Jo, det är Autotech som är technology provider och Boliden Harjavalta som äger processen. Akademiska institutioner som är med, så det är Aalto och det är Vilmarstrands universitet och Tammerfors teknologiska universitet. Ett kort exempel på vad vi gör inom showcasen. Jo, vi säger att termodynamisk modellering är det enda sättet att förutse reaktiviteten och beteende hos olika slag i processen. Och en förutsättning för att kunna göra den här modelleringen är att alla slagens egenskaper är bestämda som en funktion av kemi och av temperatur. Och så som ett slutresultat av den här forskningen så bygger vi upp en databas i MTOX där vi dessutom har preciserat nya områden av de här fasdiagrammen som tidigare har varit okända för att det inte har behövts, för att man har använt andra råmaterial. Och den här databasen ska utnyttjas då för processkontroll i Autotechs HSC-CHEM-program till exempel, men också för soft sensors. Sen kommer vi till masugns och ljusbågsugns showcasen där vi talar väldigt mycket om kostnadseffektivitet och att att tillverka både råjärn och ferrolegeringar kostnadseffektivt och resurseffektivt. Vilka företag är med? Jo, det är SSAB Brahestad, det är Outokumpu, det är Autotech och några småföretag, Uleåborgs universitet, Åbo Akademi, VTT är med där också. Som ett exempel på vad vi gör här konkret, det är att vi bygger upp en modell över massa och volymströmmar och energiströmmar kring enhetsprocesserna för att kunna prediktera hur vi ska styra material och energiflödena vid olika gångsituationer på stålverk och massugn. I samband med masugnen och ljusbågsugnen och ferrokromframställningen i Torneå så söker vi också nya reduktionsmaterial för att kunna ersätta det fossila koks som vi använder i samtliga processer. Och målsättningen är förstås att ha beredskapen att möta nya miljömålsättningar som vi vet att kommer att dyka upp så småningom. Och det ska vi möta genom att kunna ersätta fossilt koks med nya råmaterial. Till exempel träkol från finska skogarna. Vilka är med? Det är SSAB i Brahestad såklart som har masugnen. Outokumpu i Torneå, Autotech som är technology provider, Feedstock Optimum som kan göra träkol, som har anläggningarna för att tillverka det. Och så är det på universitetssidan det är Aalto, Uleåborg, Åbo Akademi och VTT. Okej, den här tar jag riktigt kort. Vad gör vi inom programmet konkret? Jo, vi tar fram nya karaktäriseringsmetoder av de här träkolerna. Vi bygger upp och vi studerar ny produktionsteknologi för dem. Och så funderar vi på hur ska vi använda dem optimalt i våra processer. Det är klart att vi kan inte ersätta all koks som används i masugnen med träkol. Men vilken del kan vi ersätta? Det är frågeställningen. Sen kommer vi till steelmaking showcasen där vi har 2 stycken målsättningar egentligen. Vi ska ha ett kontrollsystem, dynamiskt kontrollsystem för att kontrollera inneslutningsrenhet och så ska vi kunna styra processen med snabba numeriska modeller. Vilka är med? SSAB Brahestad, Outokumpu i Torneå och här har vi också Ovako Imatra med. Akademiska partners, Uleåborgs universitet och Aalto.
Ett exempel det är att vi ska med hjälp av våra emissionsspektrometrar som vi gör metallanalys med, så ska vi också kunna göra analys av inneslutningar i materialet. Och för varje processsteg så borde vi kunna definiera fönster för inneslutningsrenhet. Och landar vi inte inom de här fönstren så ska vi ju såklart ha då liksom processåtgärder för att kunna åtgärda det, för att kunna sen vidare släppa produkten vidare i processen. Sista showcasen, varmvalsning. Och vad ska vi göra här? Jo, vi ska bygga upp ett online-kontrollsystem som är baserat på snabba modeller för beslutssupport och för att kunna förutse kvaliteten. Samma aktörer med SSAB, Brahestad, Outokumpu Stainless, Aalto, Uleåborg, VTT. Och till exempel i Torneo så samlar man upp resultaten från alla modeller till kvalitet och bygger upp kvalitetsindex på dem och samlar upp det i ett användargränssnitt med avsikt att för varje processsteg kunna avgöra en risknivå och kunna prediktera slutresultatet, det vill säga kvaliteten. Och här var nu vad vi gör inom SIMP-programmet. Och ta det här gånger 10 så får ni en uppfattning om vilken storleken av Fimecs verksamhet. Det här är vår kärna. Alla 10 program. Sen är det klart att vi har andra ambitioner också. Vi jobbar på många andra nivåer. Men det är så här vi jobbar. Och vad ska jag säga? Det är så här. Fimec är etablerat i Finland idag. Funkar bra. Våra program ger resultat. Industrin vill vara med i våra program och är nöjd med resultaten. Vi utnyttjar all den nationella forskningsfinansieringen som finns tillgänglig för tillfället i Finland. Tror jag i alla fall. Det är osannolikt att vi kommer att få mera finansiering än vad vi har idag. Liksom från till exempel Tekes. Och det betyder i praktiken det att ska vi växa, ska vi bli bättre, så måste vi rikta ögonen ut mot EU och ut mot liksom mera internationella partners. Och här har vi min sista slide. Här har vi några partners som vi har ett mera formaliserat samarbete med. Från Belgien, från Italien, från Tyskland, RWTH till exempel, från Österrike. Och liksom talar vi om fler idéer kring metaller så visst kunde till exempel järnkontoret finnas uppe där i högra hörnet. Det är frågan om samma företag. Vi har en gemensam historia. Vi är intresserade av samma EU-medel. Och så vidare. Bra. Nu är jag klar, äntligen. Tack Ingmar. Jag vill bara knyta an till det sista du sa. Det skulle kunna stå järnkontoret där uppe. Och du konstaterar att de stålföretag ni arbetar med finns också i Sverige. Och 2 av dem har sina huvudkontor i Sverige. Och vi har faktiskt inlett diskussioner. Vi kommer att titta på om programmen kan komplettera varandra så att vi får mesta möjliga effekt utav att vi faktiskt ligger så nära varandra och borde kunna jobba tillsammans. Men det arbetet har precis startat. Vi får se var vi landar.